Hej! Hjärtligt välkommen till Teknikveckan. Tor Lindholm här. Jag håller på att försöka göra mitt hem smart och då vill jag gärna ha smarta högtalare. Bekymret är att jag gillar högtalare i övrigt också. Och hälften av hemmet är fyllt med hundleksaker och andra halvan med högtalare. Så någonstans får vi kompromissa här och just nu så har jag ett par Sonos Play 1 som är gömda här i bokhyllan och bakom gardinen. Det är inte optimalt. Ljudet blir inte sådär nice. Alltså det blir ju bra men det blir inte spot on. Att borra upp dem i den här betongväggen, ja det kan man göra. Krävs ju lite. Och det pajar tapeten. Och ser inte jättesnyggt ut med ett par högtalare fast borrade i väggen. Särskilt inte när de är stora och klumpiga. Och sen så är jag ju fast i Sonos. Eller fast och fast. Jag har testat mycket Sonos och gillar högtalarna. Så jag vill gärna fortsätta ha ett Sonos-system. Särskilt med AirPlay 2. Alltså att jag kan bara skicka via min iPhone direkt till högtalarna i de rummen som finns. Så att jag skulle jättegärna vilja ha ett par högtalare som passar på väggen. Inte är jättefula och funkar bra med Sonos-systemet. Vilken tur jag har då, för att Ikea och Sonos har ju sedan tidigare slagit ihop sina påsar och skapat lite härliga produkter för oss. De tog fram en bokhyllet-högtalare och en lamphögtalare. Och sen så har de nu lanserat en tavelramshögtalare. Jag gillar tavlor. Sitter en här som jag gillar. Sitter dock ingenting här. Och den där går ju att flytta. Sen har jag lite tavlor bredvid tvn. Jag tänkte att jag ska hänga upp en Ikea-högtalare här på väggen och se vad den är gjord av. Om det låter lika bra som mina Play 1-or eller till och med bättre. Om den faktiskt gör det den säger, att ser den okej ut. Ser den ut som en tavelram eller ser det bara ut som en högtalare på väggen? Okej. Så, här har vi den. En symfonisk design A. Fredriksson och J. Idrizi. En lång kabel. Oj vad lång. Och den är vävd. Okej, så vävd kabel som antagligen ska gå in här på baksidan någonstans. Den är precis som deras fläkt. Det finns utgångar på alla sidor här. Ja, 1, 2, 3, 4 ställen i alla fall. Som man kan dra kabeln. Och sen så här kan man nog spänna fast det man inte behöver. Och här går den in. Och sen så finns det en ut också. Så vill man koppla in någonting. Och man har en sån här. Fast detta är en hane. Så om man tar en hona istället. Så kan man koppla in den. Och sen kan man koppla vidare det till en till sån här. Och så kan man ha dem i stereo hängande bakom sig. Och då kan de ju ersätta Ikeas egna symfonisk bokhyllehögtalare. Eller ett par Sonos Play 1-or eller SL eller vad man nu har i bakgrunden. Sonos system är inte gjort för att ha de här framme vid tvn. Det hade jag sett fram emot att ha 2 stycken fronthögtalare bredvid en Samsung The Frame, för då hade det blivit massa tavlor och så hade de varit tv-högtalare och högtalare. Det hade varit magiskt, men Sonos har inte släppt någonting för det än, men förhoppningsvis så kommer det så att man kan ha ännu fler högtalare och göra om kanske beamen till en center.
Bara säger. Det hade varit kul om det hände. Där inne så sitter det även en Ethernet-ingång. Så vad ska du nu? Det vill säga att vi kan koppla upp den på ett trådat nätverk om vi skulle vilja. Den har ju inbyggt wifi så att det behövs inte. Men för att göra ett eget Sonos-nät så vill vi ju använda en nätverkskabel. Och är detta ens första så ja, då är ju det kanske värt att ha det sen och koppla in med kabel. Om man inte gillar det här tyget som sitter på, för det är något lite nylonaktigt tyg här, så ska ju den gå att byta. Och jag tror att man trycker på massa magneter antagligen som sitter fast. Så där ser den ut. På undersidan sitter med 4 stycken i mitten och 3 på varje sida och 2 till där. Sedan så har vi 2 stycken klass D digitala amplifiers, en tweeter, en midwoofer och sen vad Ikea och Sonos kallar en unik waveguide. Det är den här som då ska tillsammans se till så att man fyller rummet. Den är anpassad för storleken på den här. Den är ju ändå ganska tjock. Så det är nog rätt bra kräm i den. Jag tänker att jag kollar ljudet på den. Och för att kolla ljudet så behöver jag koppla in den. Okej, den börjar blinka här. Jag misstänker att hade vi haft på den här så hade den nog synts igenom. Jajamensan. Syns lite lätt blinkande sken där. Vi slänger till den i vårt Sonos-nätverk. Det är också frågan, var tusan ska man ha den? Jag vill ju ha den i vardagsrummet som bakhögtalare. Men var passar den annars? Ja, den kanske skulle passa i sovrummet. Där kanske man inte vill ha massa högtalare som sticker ut. Eller man kanske vill ha den stående mot golvet. Då kan man nämligen luta den också mot väggen. Och på de här gummifötterna då som man sätter på här. Men vad finns det mer? Ja, har ni några idéer var man ska ha en sån här fotoram utöver vardagsrummet så lämna en kommentar om det nere i kommentarsfältet. Nu när jag sitter här och väntar på att den ska uppdateras så slår det mig att en högtalare, det vill man gärna ha i den här höjden. Så att man hör ljudet precis i sin egen öronhöjd. Då måste högtavlan alltså vara i den här höjden. Har man då jättehögt i tak så kommer det se lite konstigt ut. Eller så får man ha väldigt många tavlor. Det är bra att man kan seriellkoppla dem då. Men hur tusan funkar det? För det kommer inte se jättesnyggt ut att ha en tavla i den här höjden. Det är att fundera på. Kanske ändå blir på golvet som den får stå i ett annat rum. Mönstret i sig kommer att vara utbytbart så att det kommer att gå att köpa nya sådana här skydd till den här högtalaren om man inte gillar mönstret på den här. Nu har jag haft möjlighet att köra högtalaren ett tag och lyssnat igenom de vanliga spellistorna som jag brukar lyssna på för att kolla högtalare och vad jag tycker om dem. Och i jämförelse med mina Play 1 så tycker jag faktiskt att den levererar över förväntan. Det är en mycket tunnare produkt än vad Play 1-orna är, men jag tycker att den är likvärdig nästan hela vägen upp. På absolut högsta volym så då tycker jag inte riktigt att den klarar av att leverera. Men som ett par bakhögtalare till ens surroundsystem till tvn så gör den sig alldeles utmärkt. Den är även en väldigt bra högtalare att placera i ett rum mot väggen och ha lutad mot väggen. Priset på 1795 kronor är ju inte allt för blodigt för att faktiskt få en bra Sonos-högtalare som inte ser ut som en högtalare utan faktiskt kan döljas lite snyggt antingen på väggen eller lutad mot väggen i både stående och liggande läge. Så funderar du på att skaffa en Sonos-högtalare, har du redan Sonos-högtalare, då
tycker jag faktiskt att det här är ett alternativ. Och tycker du som jag att Sonos-högtalarna, de här runda, ser lite för mycket ut som en högtalare som man kanske inte vill skylta med på en vit vägg, ja, då är det här verkligen ett alternativ. 15 juli så sätter Ikea och Sonos igång och säljer den här och du hittar den på Ikea-varuhusen. Gillar man inte designen på själva motivet på tavlan så är det fullt möjligt att byta ut dem. Och vi får se om Ikea lanserar fler längre fram, men redan nu vid början så kommer det komma ett gäng möjliga alternativ till den. Det var allt här från Teknikveckan. Vi tackar för oss och glöm inte att prenumerera på kanalen och ge oss en tumme upp om du vill så. Om inte, ge oss en kommentar vad vi ska testa härnäst. Tack för visat intresse. Hej!